Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här lilla korta filmen ge en introduktion till YouTube, så som det ser ut i den Google-miljö som vi har här i Falkenbergs skola. Och YouTube, det kan ni nå här i svarta listan. Klickar man på YouTube. YouTube är ju filmkanalen i Google-miljön. Här kan vi ladda upp filmer och på olika sätt visa dem för världen. Alla har då en egen kanal som det kallas. Och jag klickar här på min kanal. Jag ska börja här med att ladda upp en film och det gör jag här uppe. Så ladda upp. Och då får jag fram ett fält där jag laddar upp. Jag kan också direkt spela in filmer här till YouTube, skapa bildspel, använder jag Hangouts så kan jag lägga upp dem också här. Och jag kan också faktiskt redigera filmer här inne i YouTube. Ja, tar jag en liten film som jag har liggande på min dator som jag spelat in tidigare och så tar jag helt sonika och släpper den här. Så laddas den upp. Under tiden den håller på och laddar upp så kan jag fylla i lite beskrivningar och liknande. Titel kan jag bestämma hur jag vill. Den tar och sätter som defaultläge samma titel på filmen som filen har, filmfilen. Jag skriver en beskrivning här på den. Så. Och sen har vi det här med taggar. Taggar är ju kategoriseringar av filmerna. Och i det här fallet så väljer jag Falkenberg. Och Ätran. Det vill säga söker jag på Falkenberg eller Ätran så kommer detta upp. När filmen är uppladdad så får man här miniatyrer som jag kan välja. Vilken vill jag ha för att representera filmen? Den väljer vi. Sen har vi nästa bit här. Och det är det som kallas för sekretessinställningar. Hur vill jag visa filmen? Vilka ska få se den? Normalläget är offentlig. Men jag kan också ha det som olistad. Eller privat. Olistad innebär att då är det alla med länken som kan se videoklippet. Och i detta fall så väljer jag att göra på det sättet. Länken får jag ju sen då ta och distribuera på något sätt till den grupp som jag vill ska se filmen. Och så väljer jag en kategori för filmen. Vi säger att det här är utbildningsmaterial. Sen har vi lite avancerade inställningar också här på nästa lilla flik. Klickar vi där så kan jag bestämma hur mycket vill jag att filmen ska kunna kommenteras och svaras på. Okej här. Vi kan sätta i var den är inspelad, när den är inspelad och liknande grejer. Vad jag vill tillåta för filmen här nere. Och slutligen så har vi det här med äganderätt på filmen. Och det står normalt sett standardlicens för YouTube. Och vi kan välja på den och det som kallas Creative Commons. Och det väljer jag i detta läget. Så. Och då ska filmen i princip vara uppladdad. Och då kan jag gå tillbaka till det som kallas för videohanteraren här. Och då ser jag att här finns då en film upplagd. Skulle jag nu vilja plocka bort filmen. Så kan jag bocka för filmen där och klicka här på åtgärder så jag tar bort. Här kan jag också ändra sekretess och licensform och liknande. Nu vill jag inte göra det. Utan då kan vi gå här till översikten. Hur kan jag då nå den här filmen som jag har lagt upp? Jo, om jag klickar här på filmen så får jag upp filmens sida. Och tittar vi här så har jag här information om filmen. Går jag vidare till fliken dela så har jag här länk till sidan.
Och den kan ju då exempelvis klistra in på en sida i grupper. Jag kan skicka in i e-post och liknande saker. Eftersom att jag nu gjorde den här filmen olistad också, så att man behöver ha länken för att hitta filmen. Vill jag så kan jag också använda inbäddning. Och då har jag inbäddningskoden här, det är HTML-kod. Som jag då kan bädda in på en webbsida. Jag kan här också på den här sidan få fram statistik. Jag kan se kommentarer här med. Jag tillåter kommentarer i detta fallet, så jag kan skriva kommentarer om filmen om jag vill. Här kan jag också snabbt nå till exempel min videohanterare och andra verktyg. Jag kan göra förbättringar och lite inställningar och andra saker. Ja, det var i princip det hela i den här korta introduktionen. Slutligen vill jag bara påminna om det här med att respektera de upphovsrättsliga reglerna. Det är ganska viktigt i sammanhanget. Använd bara material som ni är säkra på att ni får använda och som ingen annan har upphovsrätten till. Det var allt för den här gången. Tack ska ni ha.